jag och min syrra som står här i den här montern. Och det är naturpralinen då som är mitt företag. Och vad säljer ni för någonting då? Alla möjliga slags goda chokladpraliner som är helt handgjorda från grunden. Och olika typer av kåler och lite bräck. Så att det är alla möjliga godsaker. Har ni någon specialare som ni säljer extra mycket av kanske? Ja, vi har en lakritskola med flingsalt som är väldigt god. Men sen finns det många andra med lite mer värmländska smaker också då, som är med egenplockade bär, som är med hjortron, lingon, blåbär, skogshallon. Även en värmländsk getost. Och när man kokar upp den med grädde och blandar med choklad så blir det lite knäck och kola smak. Så den blandar mellan sött och salt, lite karamellsmak, och den har ju blivit enormt populär. Det kanske är stort. Vilka är ni som står här? Ja, det är Hemgården, lokalt charkuteri som finns i Norra Råda här i Värmland. Och vad säljer ni för något? Ja, vi säljer korv, olika slag. Idag har vi grynkorv, snickarkorv, olika kryddkorvar, ölkorvar. Vad är speciellt med eran korv? Vi röker på naturligt sätt som man gjorde förr. Kallröker på naturligt sätt också. Så det känns lite på smaken tycker vi idag. Vi tycker det är trevligt att använda naturliga träslag när vi röker. Enris och alflis då kör vi med. Ja, det är en ganska speciell öl jag har. Jag använder ju då havre i alla våra öl. Och det sticker ju ut i det här mikrobryggar Sverige som nu börjar ta form. Det finns vissa bryggerier som använder ångade havregryn. Men vi har då gått egentligen till källan här och använder rostad havre. Så vi har fyra produkter här idag. Den första här är vår havre ale. Och det är alltså utgångspunkten en engelsk extra special bitter. Och den använder vi då ungefär 20% havre i. Havren blir som en krydda utöver malten, humlen, jästen och vattnet. Sen går vi vidare här så har vi vår humlebomb. Och den har vi egentligen bryggt på grund av efterfrågan. Alltså både konsumenter och krögare har frågat efter en IPA, för man kan ju säga att IPA, India Pale Ale, är den nya stora starken hos många. Mycket humle, mycket bäska, mycket smaker. Smakar egentligen inte alls som en traditionell öl, utan snarare som fruktjuice eller något sånt. Går vi över här då, så Winter Ale, det är vår julöl som då har en betydligt högre sötma än havre ale här borta. Och det är ju för att matcha julbordets salta och feta smaker. Så den här finns till försäljning också från 1 november. Sen den sista här då, det är faktiskt vårt stjärnskott, vår blond. Och där har vi egentligen utgått från en lageröl, kryddat med lite vetemalt och en jäst då som jäser upp lite estrar som får ölen att bli lite mer komplex än en lageröl. Den har verkligen skjutit i höjden försäljningsmässigt, så att nu är den vår storsäljare. Lite lätt i alkoholen också, 4,4%. Så den har vi faktiskt fått väldigt bra respons på här under mässan idag. Så det är roligt. Sen är det de olika delarna, givetvis steken bak. Och bogen fram, och däremellan har vi då revbenen, ryggbiffen och satt och filén. Och den sitter här inne. Där inne sitter filéerna. På insidan, alltså på undersidan, ryggraden, ganska långt bak. Och här sitter dessutom njurarna, så man kan säga att njurarna sitter ovanpå filén, eller under blir det rättare sagt när den står upp. Ytterlår. Innanlår på den sidan. Och så har vi rostbiffen som sitter längst upp här. Vad tycker du om mässan idag? Ja, jag har precis kommit, men jag har tittat lite grann och jag tycker det ser jättebra ut. Varför har du kommit hit? Därför att det alltid är bra med fräscha, färska råvaror helt enkelt. Är det något speciellt du är ute efter? Nej, egentligen inte, utan jag bara kikar lite. Och så, om jag får med mig någonting färskt hem så är det ju bra. Vad gillar du för mat annars då? Jag gillar mycket vegetariskt faktiskt. Men kött, jag äter kött, det gör jag, men jag gillar vegetariskt mat. Tror du du kommer köpa med dig någonting hem? Ja, jag har redan börjat. Jag har köpt bröd. Så att
Ja, någonting mer blir det säkert. Men jag har cykel så jag kan inte köpa med mig hur mycket som helst. Brukar du komma på mässan? Ja, jag har varit här 3 år i rad nu. Vad står ni och äter här? Snurrpotatis. Hur var det då? Väldigt smaskigt. Har du ätit det förut? Nej, det är faktiskt första gången. Smakar det som vanliga chips eller? Nej, de var nog lite mjukare än chips. Kommer du köpa med ett lager hem eller? Nej, med tanke på kön så har jag nog inte tålamod att stå där faktiskt. Men var det värt att vänta? Absolut. Hur smakar Säffle? Det smakar väldigt bra. Vi har väldigt mycket olika liksom, när jag producerade både liksom, potatis, sylt, honung. Så det finns mycket väldigt bra producerade saker. Vi säljer varmrökt och kallrökt lax och även löjrom som vi fiskar själv från Vänern. Vad är speciellt med era laxar? Ja, men vi röker den på gammaldags vis gör vi. Så vi liksom, den är saltad, det är inga liksom krångliga kryddor eller någonting, utan vi röker den med alved och lite på lägre temperaturer under så den får riktigt god röksmak. Vart säljer ni annars? Vi har börjat sälja i saluhallen här i Karlstad under Säfflesmaker. Och så är vi ute lite på olika marknader och så. Vi ställer ut Framtidsfröns arbete kring matsmart. Det är klasser från olika högstadieskolor som har gjort kampanjer om baljväxter. För det är faktiskt så att FN har utsett 2016 till baljväxternas år. Så då har de gjort kampanjer om varför vi ska äta detta. Så varför ska vi äta detta? Ja, det finns många skäl. Det är väldigt miljövänligt. Inte så resurskrävande att odla. Det är mycket bra proteiner i det. Och det är bra för ekonomin också, för det kostar inte lika mycket att köpa och tillverka. Det vi vill uppnå är att eleverna ska få vara företagsamma. Så Framtidsfrön jobbar med det entreprenöriella lärandet i att de får vara kreativa, skapa kampanjer och visa upp det för en riktig publik som de gör här idag. Så vi har klasser som visar upp recept som har smakprovning och sånt kring vad man kan göra. Jag heter Anna-Maria Lind och jag har det här företaget Amandula. Tillverkar olika sorters brända mandlar och choklad och kola. Men idag har jag med mig mandlar och lite strössel. Vad har du för olika smaker på dem då? Oj, många smaker. Jag har 14 stycken, men idag har jag med mig de här 6. Och det är kardemumma vanilj, kaffe kakao, äpple kanel, citron ingefära, lakris och kakao chili. Hur kommer du sig att du börjar med det här? Det var så att jag skulle göra ett julbord hemma med vanliga brända mandlar. Och sen odlar jag chili också. Och då blev det så himla mycket chili det året, så jag visste inte vad jag skulle göra. Så tänkte jag skulle prova att göra den på lite brända mandlar. Så det gjorde jag. Och den skålen tog ju slut mycket fortare än de vanliga brända mandlarna. För jag tyckte de var mycket godare. Så på den vägen är det. Jag är med på såna här marknader. Och sen så säljer jag hos återförsäljare. Så här i stan så finns det hos Kali choklad. Och i saluhallen i Säfflesmakers monter. Grön ko är ett matföretag. Basen är vår gård där vi föder upp djuren och sen har vi Värmlandsbro där vi startade 2008 och nu sen 3,5 år tillbaka så har vi en matfabrik i Karlstad. Så vad är det då för olika produkter ni har? Vi har färsk färdigmat som vi producerar i en teknik som kallas mikvaktekniken. Och det är olika klassiska långkoksrecept. Som dillkött, fläsklägg och rotmos, köttbullar och mos och så vidare. Och sen har vi även ett spår som är ganska nytt som vi kallar för jorden runt. Där vi då kittlar smaklökarna på olika resor ut i världen. Så det är lite asiatiska smaker och det är Italien och det, ja, vi plockar lite från olika världsdelar.